Hej och välkomna till GTA! Välkomna ska du vara till en helt ny video på din kanal. Vi är mopperaggare idag. Oh, att vi är 15 bast och raggar runt. Vi raggar runt, runt, runt. Runt i ring, vi raggar runt, runt, runt som ingenting. Här raggar vi runt på moppen. Varför kände jag ändå den melodin? Jo, god morgon, välkomna till dagens vlogg med mig, min västerbottenpaj och min mudru. Mamma, säger hej. Hej. Bästa, idag blir det inspelning med Nickelodeon. Sen ska jag hemspela lite grejer hemma också. Jag tror det kommer vara en nice dag. Kommer få träffa Dolly, nej vänta, vad heter hon? Dolly Styles, just det. Vi kommer få träffa Dolly Styles idag och bara chilla och ha det jävligt nice. Så, häng med. Hej allihopa och välkommen tillbaks till kanalen. Och idag rullar vi igång med Gräver efter guld. Ni har tjatat om den här serien hur länge som helst. Nu är den tillbaks på FIFA 17. Hej allesammans och god morgon. Klockan är nu 10:51. Det är en lördag den 8 oktober. Och jag tänkte göra en liten vlogg idag, för att det var ett tag sedan. Och jag gillar att vlogga och ni gillar att titta på vloggar. Och det jag ska göra först är att sätta på mig på byxor. Sen ska jag gå och äta frukost. Sen ska jag ta lite outfitbilder. Och sen ska jag köra mig och mamma och pappa till Falun.